först och främst alltid tråkigt att förlora fotbollsmatcher. Nummer två är att vi kanske gör en bättre insats delar av matchen än vad vi gjorde mot Ålborg, tycker jag. Vi har perioder i matchen, våra bästa perioder i den här matchen är bättre än vad det är mot Ålborg. Våra sämre perioder i den här matchen är inte på lika låg nivå som mot Ålborg. Så det känns som att det var ett steg framåt, även om det var ett nytt lag som vi hade på planen. Första kvarten är ganska tillbakatryckta, men har mycket val och gör rätt val rätt så tidigt. Hur tycker du att det påverkar matchen? Jag tycker att vi har haft två matcher i rad nu då motståndarna har kommit starkt på oss och vi har fått spela mycket försvarsspel. Men jag tycker att vi lyfter oss bättre den här matchen än vad vi gjorde sist. Jag tycker att vi har, första halvlek så har vi perioder som är helt okej. Vi saknar lite grann tajmingen i anfallsspelet, djupledslöpningar, hotet in bakom motståndarnas backlinje. Och det finns säkert ett par anledningar till. Men det är det som slår mig främst av den första halvleken. Ganska så bra speluppbyggnad. Saknar lite hot i djupled. Du har ju en väldigt bra period i andra halvlek. Du har ju tänkt framförallt på när Maxema fiskat fram en boll bort till Sara. Det känns som att jag tror i alla fall på honom inne. Det var nog många som gjorde. Nej, men vi fick bra energi av de bytena som vi gjorde. De spelarna som kom in tillförde direkt. Så som man önskar. Och vi har väl vår bästa period som du säger. Direkt efter bytet och en kvart 20 minuter framåt. Och där kändes det som att vi var på väg att ta över matchen. Och kanske till och med kunna ha fått något mål där också. Jag tycker Sebastian Ring är ett upptäck eller? Ja, det kan jag absolut hålla med om. Han kom in på en ovan position när han fick spela högerback. Och spelar ju då med sin bästa fot egentligen på fel ställe. Men han utnyttjade det på ett jättebra sätt och kunde ta bollen inåt. Värdera bra passningsspel och sen så jobbade han bra i försvarsspelet tillsammans med både Ferrat som han hade framför sig och mittbacken Almebäck och Brorsson som han hade bredvid sig. Så att det var ett kul och bra inhopp. Men jag tycker att alla inhoppare gav energi och det är något vi har pratat om viktigt. Att vi är inte 11 spelare som spelar match utan vi är 18 och det tycker jag de visade idag. Alla tre genom utfältare får mycket bättre då. Martinsson, Rogic och Nordin. Starka insatser, håller du med? Ja, det tycker jag. Egentligen från samtliga. Filip var ju den som spelade hela matchen. I princip blev utbytt där sista 10 för att han var extremt trött. Men han tycker jag gjorde en jättebra insats. Både offensivt och defensivt. Och kompletterades fint av både Johan och av Nordin. Så att det känns som att där har vi tre bra innermittfältare med olika spetskvaliteter men som fungerar bra. Oavsett nästan vilka två som spelar. Anton Fagerström går in i målet och väldigt högljudd, snackar mycket. Och det är viktigt när vi som sagt har satt ett lag på planen som inte har spelat så mycket ihop. Då får han en jätteviktig roll. Anton är ju kommunikativ som målvakt och gjorde ju utifrån min bedömning en bra match. Avvärjde många situationer med sin position och också med sitt sätt att agera. Så att han får klart godkänt. De tre domarna, kommentarer. Att domaren är en extern faktor som man inte kan påverka och vi får träna stenhårt för att hantera det. Idag så hade vi en tuff utmaning. Jag tycker ändå att vi klarade den ganska så bra för att vi hade en del domslut och en nivå som var ganska så ojämn.